Hej och välkommen till kursen Fysik 1. Jag heter Nils Almqvist och jag är examinator för den här kursen. Jag är också biträdande professor i experimentell fysik vid LTU. Fysik 1 innehåller tre olika delar. Det är experimentell metodik. Där får du planera, genomföra och utvärdera experiment. Sen innehåller den en första del mekanik. Och sen innehåller den termodynamik eller värmelära. Du kommer att få en hel del mer information på lektionen av din lärare. Har du andra frågor får du jättegärna kontakta mig. Så än en gång, varmt välkommen till kursen.